Startbilen rullar klart för start. Lopp 5, V5 4, Garminloppet. Här startar ett Swedish Blond. Och vi har då 11 ekipage bakom bilen. Det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. V5 ans fjärde avdelning. Snabb ut till ledningen nummer 5 Alicia Bore med 7 Linsan TJ på utsidan. Där bakom i andra spår nummer 8 Farida Sting. Nummer 7 Linsan TJ pressar på 5 Alicia Bore där framme på väg att ta över ledningen när vi strax ska ur den första svängen. Nu leder nummer 7 Linsan TJ. Följd av 5 Alicia Bore i rygg, tredje invändigt för 2 Color of Love. Via tredje spår, nu först i andra spår, 4 Restless Face som kommer fort och tar över ledningen. Samtidigt som vi passerar 500 meter på 14,1. Med 4 Restless Face i ledningen, ett par tre längder före 7 Linsan TJ. Först i andra spår, 8 Farida Sting, tredje invändigt 5 Alicia Bore. Klar ledning, mitt i den andra svängen alldeles strax för nummer 4 Restless Face. Vi har 2 utvändigt, nummer 3 Dansöstam, där bakom 11 Shakira Broline i andra spår. 4 Restless Face ur den andra kurvan upp mot 1000 meters passeringen. Kommer här och varvar på 16,7. Då avancerar nummer 3 Dansöstam framåt via tredje spår, landar först i andra spår inför slutrundan, ger andra utvändigt till 8 Farida Sting. Längre ner i kön har vi fjärde utvändigt för 12 för nummer 12 Georgia. Där bakom 6 Emblas Magi som är sist i andra spår. Strax ut på den sista bort till långsidan med nummer 4 Restless Face i ledningen. 3 Dansöstam på utsidan. Ryggledaren 7 Linsan TJ. Fram som fjärde nu 11 Shakira Broline. 1500 meter kilometer tid 16,2. Nummer 4, Restless Face tar emot press från 3 Dansöstam som nu har grepp i andra spår med mindre än 500 meter kvar. 3 Dansöstam har tagit över ledningen fram där bakom 11 Shakira Broline som är den som ser ut att kunna följa. Det luckar till de övriga 2 som har ryckt. Där framme 3 Dansöstam följd av 11 Shakira Broline som är knappa längden bakom. Så ser det ut över upploppets början. 3 Dansöstam leder för 11 Shakira Broline. 3 Dansöstam har 150 meter kvar. 11 Shakira Broline kommer då i andra spår. 3 Dansöstam eller 11 Shakira Broline. Det grepp invändigt för Robert Berg och Dansöstam. Diskvalificerad nummer 4, Restless Face. Resultat lopp 5, V5 4, Garminloppet. Här segrade nummer 3, Dansöstam, Robert Berg. 2 blev 11, Shakira Broline, Peter Untersteiner. 3 nummer 12, Georgia, Veiko, Kaupakanga. Såningsföljd 3, 11, 12.
Segrande Dansös Damm är uppfödd av AM Bloodstock AB Halmstad, ägd av Stallowskvollen, tränad och körd av OBs Robert Berg. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Gratulerar. Tack ska du ha. Vad har du förväntat dig av den här hästen? Ja, men hon har lovat gott och tycker hon har känt som en hederlig sotsotare, lite rullig och lite sen fast hon är inte så stor. Va? Och, vi tog ner henne för Ankeg och tänkte hon skulle få tävla med sina kullkamrater där. Men hon kom inte med nu på 4-6 veckor där nere, så vi valde att ta hem hon igen. Och hon var väldigt trimmad för att komma ner och gå bra där nere, så var bra att vi kunde använda den formen här hemma då. Hur är det där? Man läser ju och ser bara om de franska stora loppen på Vincennes. Hur ser liksom kullkamraterna, hur ser de det upplägget ut, du som tävlar mycket nu? Ja, men hon som har de här, i den kapacitet hon har och de här pengarna, så har ju hon jättefina pengar att tävla om. Det är, hon möter ju bara ston som sagt som har upp till 5-6-7 tusen euro då, och hennes kull bara. Och då är det 6-8 tusen euro första, och ja, hon borde kunna hävda sig bra, en bra stund upp över där. För att de har sett de här som har talanger, som var den här hennes talang, de har ju tjänat mycket pengar redan. Utan det är väldigt mycket stegiga och skuttiga hästar som man möter dem. Har hon dolt sin talang lite för bra enligt dig? Ja, det har hon gjort. Hon har varit lite lurig också. Flera gånger har hon varit rullig och sen har hon ändrat stil till lopperna. Och sen blev hon lite trög och het i värmningarna. Så att hon har inte varit helt lätt att komma rätt på många lopp. Och de två, tre sista loppen har ju varit klart plusbetonade då. Framtiden för henne? Ja, jag mår att köra in en 3000 euro till med honom, och sen får hon gå ner och möta. För jag tycker ändå att hon, det är där hon ska vara nu när hon är fransk född. Grattis till detta. Tack. Robert Berg säger det efter segern med Dansö Damm. Och som vanligt när det är proffsträdaren hemma seger är det extra hederligt pris från Coop Forum i Kållered. Segrevlering lopp 5, V54, Garminloppet. Här kommer vinnaren nummer 3, Dansös Damm, ägd av Stallowskvollen. Och sen har vi av Robert Berg. Den tredje avdelningen på V54.